Det nu det 5 år så igen att Orsaka att jag inte kom för sent. Något köra bussen och det så kommer så vi kör gå hur skulle för ändå. Det är helt i läge. Det är gott att du kunde komma. Orsaka jag inte förstår. Helt ändå. ja det är 5 år så igen att Marion för framar och men jag är så klar över turlagter i 2 veckor nu. Fantastiskt låt. Nästa. Ja, okej. Sån underlig stöva. Jag vet inte eller jag vet inte hur jag ska börja. Så börjar vi att det vill göra gott. Jamon alltså. Men det är också så checka gälla. Kanske är det som det säger. Kanske är det intoleranter och kanske är det openrasker och kanske är det ja. Jag snäver sig till Taliban. Men alltså det säger att det är skevt. Men jag kan inte stäcka. Känner du det här, det är också en ui som driver det. Du måste bara göra det. Känner du det? Jag vet inte, jag alltid gör det. Jag ställer upp för mig flotsen.